Hur ställer man diagnos på tickande ljud, mullrande ljud och knackande ljud? Det är vävlager. Så det är totalt förstört. Vi tänkte vi skulle göra en riktigt nördigt, tekniskt nördig video som handlar om oljud. Motoroljud och hur man ställer diagnos på motorer utan att demontera och plocka isär. Man ser ju ganska så många YouTube-filmer där man håller på och felsöker, men där det kanske går lite grann överstyr. Är det så att man kan ställa en riktig diagnos redan innan man plockar isär en motor, så är det ju mycket bättre. Så jag tänkte vi skulle ta och kolla på idag, hur ställer man diagnos på tickande ljud, mullrande ljud och knackande ljud från en bilmotor. Och vi börjar med först, så tar vi hjälpaggregat. Om vi tar ett samlingsnamn för vattenpump och generator och sådär. Då är det väldigt bra att ha motorn igång och så lyssnar man med en skruvmejsel. Nu sitter det ingen generator på denna, men man kan även använda den till att lyssna efter tickande och konstiga ljud ifrån till exempel spridare. Och då gör man bara så att man sätter den mot spridaren och sen håller den mot örat. Och sen flyttar man sig mellan spridarna. Just dieselmotorer, så är det mycket vanligt att man får oljud ifrån spridarna. Det mesta av det brukar härstamma ifrån att de läcker helt enkelt. Och då brukar man säga det, då svettas det också upp sidan om spridaren. Men detta tänker jag, det är ändå ganska basic. Och samma sak är det när det är en generator. Då stoppar man den mot generatorn på örat. Man kan ha ganska lång stång. Är det så att man hör ett malande eller konstigt ljud från, i örat, då är det generatorn. Samma sak med vattenpump eller andra lager. Men jag tänkte att vi skulle ta lite mer avancerade grejer. Ett tickande. Om vi har ett tickande ljud, tar vi ifrån topplocket, då diagnostiserar man det enklast på tomgång. Alltså när man står och lutar sig över motorn och skiftar varvtal. Allt som har med topplock att göra, allt som har med ventilmekanismen att göra, det tickar i halva takten jämfört med vevaxelvarvtal. Så, och det förändras aldrig med belastning. Så det förändras inte beroende på hur mycket du belastar motorn, för ingen belastning går ju genom kamaxlarna. Däremot så förändras den med varvtal. Tickande ljud, ofta så hör man, om det är slitage eller så, då hör man dem mer när den är riktigt varm, oljan är tunn. Transmissionen, det som driver kamaxlarna och ventilmekanismen, där låter du ingenting om det är så att det är en kamrem i princip. Utan är det så att det händer någonting med kamremmen så går den av. Och då är det ett plötsligt stopp och så blir det tyst. Inte kul. Men en kamkedja, den rasslar oftast på tomgång och speciellt när det är kallt, alltså när motorn är kall. Så ställer man diagnoser på det. Ibland så kan man även vid sträckaren så kan man ta och hålla emot, skruvmejseln och lyssna vid sträckaren också. Men ett rasslande ljud är det ju då från transmissionen. Och det är ganska så enkelt att ställa diagnos på.
Men som sagt var, ingenting av det som vi pratar om nu, det påverkas av belastning. Om vi kommer lite djupare då. Kolvslammer. Ja, kolvslammer, det låter främst när motorn är kall, när kolvarna är små. Och man får lätt fram det när man står och lutar sig över motorn och rör på gasreglaget. Så kolvslammer, det är en relativt ljust ljud och kommer främst när kolvarna är kalla. Sen minskar det när kolvarna blir stora och de blir stora utav värme. Om vi då går lite längre ner, vi går till kolvbult, alltså där vävstaken är ansluten mot kolven. Och då har man ett ännu ljusare knack och det låter främst när motorn är obelastad vid 2000 till 3000 varv. Där kommer, och det minskar när man belastar, alltså när man lägger i växel och man har lite tryck på kolven. Men sen kommer vi till vävlager då. Ja, då har man ett dovt knackande. Och även där så kommer det ifrån mellan 2000 och 3000 varv. Men det minskar vid lätt belastning. Så här måste man provköra. Så provkör man bilen, drar upp den till 2 500 varv. Och är det så att man ger lite gas och det blir tystare då, ja, det är typiskt vävlagerljud. Det minskar när man påför lite belastning. Bara svagt så minskar ljudet direkt. Och likadant naturligtvis att när den frivarvar så låter det som högst. För då finns det ingen belastning på den, ingenting som sätter stopp för slamret. Ramlager då. Ja, där är det någonting helt annat. Det är ett dovt mullrande. Ett ramlager, det mullrar och kan dunka också. Det hörs endast vid belastning. Såvida det inte är fullständigt total ras. Men har du ett lite dåligt ramlager så ska man ut och provköra bilen. Man ska ligga på relativt lågt varvtal. Mellan 1200 och strax över 2000 varv. Man provkör med hög växel. Och när man då ger gas, om det då börjar dugg, eller mullra när man kommer lite längre upp. Ja, det är ett typiskt ramlager som har gett med sig då. Denna bilen här, eller denna motorn, det är en BMW 540. Det är en 2019 års modell. En rak sexa. En mycket trevlig motor. Här är ett ljud och jag har varit ute och provkört denna. Och jag har kommit fram till att det är vävlager som är dåligt på den här. Och det är inte bara utav att jag lyssnade utan jag fick även höra att han hade kört slut på olja. Och det är inte bra, köra slut på olja. Den hade karaktäristiska ljudet att när man smyger omkring och man har svag belastning på så är den helt tyst och fint, går jättefint. Men sen när den då börjar gå lätt, motorn, då börjar det skramla. Och det är ett typiskt vävlagerljud då. Den har varit på en annan verkstad och de var nog inte sådär jättegamla i gamet om vi säger så. Utan man misstänkte att det var någonting med topplocket. När det är sådana här ljud som ramlager och vävlager, då är det ju ett ganska så stort arbete och ofta så väljer man kanske då att byta motorn istället. Och det gjorde man här i detta fallet. Men jag tänkte
Om vi kunde öppna denna motorn och titta på vävlagren. Relativt enkelt på den här. Det är bara en farlig massa skruvar. Men nästan samma storlek allihop. Och här behöver vi liksom inte vara så rädda, utan här kan vi bara precis skruva av oljetråget, och där sitter en oljepump i vägen också som vi måste av, och sen tror jag att vi kan ta av ett vävlager och se om jag hade rätt i diagnosen. Så vi kör på helt enkelt. Sen är det ju så här att handskar, det har man inte på sig när man håller på med motorer och så, mer än när det är dieselmotorer. Då är det tyvärr så, då får man ha på sig någonting, för diesel är jättetråkigt. Verkligen tråkigt att hålla på och jobba med. Så ja, det blev lite små dieselhandskar som man får på sig här då. De är minst 2 nummer för små, de här. 3 nummer för små är de säkert. Så en litet... Ja, och redan här så kan vi se. Det är vävlager. Här ligger vävlager. Inte så trevligt. Men vi tar väl av och tittar på vävlagren då. Här sitter oljepumpen. Och här nere har vi vävstakarna. Här har vi ett vävlager som ser jättebra ut. Inget fel på det. Jättefint. Här har vi ett vävlager som ser jättebra ut det med. Här följde inte lagret med upp, och det är ju illavarslande, för det ska det göra.
Och här har vi ett riktigt dåligt vävlager. Det har bankats ut så att det är helt... Det har blivit alldeles utbankat så det är totalt förstört. Så ja, det var rätt diagnos. Ett förstört vävlager och därmed så har vävaxeln blivit repig och vävstaken har blivit för stor. Så tråkigt för den här motorn, men så går det om man kör med för lite olja. Hoppas ni gillar lite sån tekniska, för det gör jag, tekniska videos. Så tveka inte och skriv vad ni tycker om det här. Har ni själva varit ute för någonting, skriv gärna det. Är det så att ni funderar över någonting eller ni har något oljud i er egen bil, skriv gärna det. Vi kanske kan hjälpas åt och ställa diagnos på var ljudet kommer ifrån. Så till dess så får ni ha det så gott.